Ja, Magnus, snabbt tillbaka i vinnarcirkeln. Det blev rätt så bra det där. Ja, det var lite oroväckande första svängen. Jag kom igenom lite för bra från start och ville inte ha dödens över den här distansen. Men sen fick vi ju rätt bra lopp sen. Ja, men det blev så. Du låg lite på innerspåren en liten stund för att hitta en bra position, kan man säga så. Ja, jag ville inte ha döden som sagt. Så att det var ju tvungen att gå invändigt en bit där. Och sen fick jag ju en hyggare position ändå med tanke på att det var litet fält. Och bra ryggdjup här då på långsidan. Berätta om slutvarvet. Ja, vi fick ju en bra ryggdjup här och det kändes ju bra hela vägen. Sen vet man ju aldrig, men ja, det kändes bra hela vägen. Gillar du Napoleon Cash? Ja, jag tycker det är en fin häst. Han är... Ja, det är mycket styrka igen. Ja, men verkligen. Stort grattis. Tack så mycket.